Jag kan väl säga så här själv att det är lite omtumlande. Jag tror inte riktigt jag visste vad jag gav mig in i. Men det är inte första gången kan jag konstatera. Utan att vi ska försöka göra någonting bra utav det här. Olle Ludvigsson heter jag som ni vet, de flesta utav er. Jag ska väl försöka göra en kort presentation på vad jag sysslar med under min tid. Jag har börjat jobba som 15-åring, eller strax innan jag fyllde 15 år, som springpojk i Konsum. Min pappa var fiskarpojk, eller fiskare, och jag kommer då ifrån Öckerö kommun i Hälsö. Och det han sa till mig var det, bli inte fiskare, sa han. Utan försöka hitta på någonting annat. Så jag började att studera, eller började läsa, eller gå yrkesskola i Mölndal. Så i närheten av Göteborg har jag varit ganska mycket och i Mölndal tillbringade jag 2 år med verkstadsteknisk utbildning. Blev anställd på propellerfabriken i Öckerö, på Öckerö, och fick sparken. Inte av personliga skäl, utav att jag blev arbetslös. Gick förbi porten på Volvo 1968 och då var det på livet på Volvo att det var ungefär som en krok. De hade inkastare och det var inte lätt att komma. Och det började, jag sa väl ungefär så här vid det tillfället att det ska bli ett år men inte mer. Det har blivit 41. Vilket innebär att jag faktiskt har trivs ganska bra. Tidigt engagerat mig i politiken, jag gick med SSU tidigt och ihop med en herre som sitter där nere någonstans, Peter Börjesson, så var vi ju ganska mycket ute och fightades när det gällde SSU. Och också tidigt intresserad av fackliga frågor. Jag började redan på 70-talet, alltså 2 efter jag börjat och blev skyddsombud, kontaktombud. Så det är med gruppstyrelsen och sedan kom jag in i gruppstyrelsen 1981 och det är vice ordförande i gruppen 1984 och Olle Fyberg 1991. Jag vill också säga att det som händer just nu, det är väl ett av de kanske svåraste eller den svåraste period jag överhuvudtaget upplevt. Med det som händer runt omkring oss med uppsägningar, varsel, det är för någonting vi ska försöka ta oss igenom. Men jag är lik förbaskat positiv. Jag tror att det här ska gå vägen och att vi faktiskt ska kunna klara av det på ett bra sätt. Så att även vårt framöver ska kunna generera arbetsplatser, nya arbetsplatser, arbetstillfällen för många människor och som vi alla vet, många yngre. Man ska inte glömma av det att prata med folk ute i verksamheten eller ute i landet. Ja. Var vän sen kommer så är det många som har startat på Volvo som yngre och gjort sina år där och sen tidigare. Så det är viktigt. När det gäller EU så kan man ju börja fundera över vad är EU och vad är det till för? Det finns ett antal syften med EU. Och det är att ge medborgare fred, välstånd, stabilitet. Verka för ett enat Europa. Se till att EU-medborgarna kan leva i trygghet, främja en balanserad ekonomisk och social utveckling, möta globaliseringens utmaningar och bevara mångfalden bland EU-medborgarna. Upprätta de gemensamma europeiska värderingarna, upprätthålla de gemensamma europeiska värderingarna, till exempel en hållbar utveckling, en bra miljö, respekt för de mänskliga rättigheterna och en social marknadsekonomi. När man ser den bilden kan man bara konstatera en sak. Det är också värderingar som vi i mångt och mycket står för själva. Men man ska inte heller glömma av att det är mycket vad du har i grunden för dina politiska värderingar som formar de målsättningarna. Det är en stor skillnad att företräda och vara beskälad av idén solidaritet än att ha som paroll sköt dig själv och skit. Det är enormt viktigt att det är med sig. Det är därför som det är just med att vem är det som styr? Vem är det som finns i EU? Det är enormt viktigt för hur det ska kunna utvecklas i Europa som vi vill ha. Det bygger på att de värderingar som vi företräder faktiskt måste få ett mycket, mycket större inslag i EU än det är idag. Och det måste vi som svenskar då se till faktiskt att dra vårat strå till stacken för att vi faktiskt ska kunna hjälpa till och se till att det blir. 6 länder ifrån början, det är idag 27. Även det jobbet som pågår i EU har också vidareutvecklats på ett helt annorlunda sätt än vad det var tänkt ifrån början. Det fattas beslut idag i EU-parlamentet som berör oss som individer,
som land, som fackföreningar och även i vår politik. Och det är en av orsakerna till att det är faktiskt på det viset att vi måste se till att engagera oss på ett helt annat sätt än vad det tidigare har varit. Man kan väl också säga att den globala krisen som vi just nu är inne i visar att politiken kan inte göra halt vid gränsen. Det finns inga möjligheter att lösa det om man enbart sysslar med det för sig själv. Det behövs ett mer utökat samarbete i EU för att motverka kriser, både när det gäller miljö, när det gäller finanskriser och vad det än må vara, när det gäller fackliga fri- och rättigheter. Det är ändå som så här att när vi tittar på det som har hänt runt omkring finansiella krisen, så kan man säga så här att det har ändå samlats en hel del, och där man faktiskt har gjort kraftfulla åtgärder för att se till att det här faktiskt ska vända. Det är inte säkert att det räcker i längden, utan det kan behövas mer. Och som ni säkert vet så finns jag i fordonsindustrin, har jobbat där under 41 år. Och därför så ligger det självklart mig varmt och hjärtat. Men kan väl också konstatera det att det här gäller inte bara fordonsindustrin. När det gäller fordonsindustrins kris så finns det ingen samordning mellan länderna på samma sätt som det finns när det är insatser för i den finansiella krisen. När det gäller länder runt omkring oss, Tyskland, Frankrike, Belgien och andra länder som har haft en samordning, eller det finns ingen samordning, utan länderna agerar var för sig. Tittar man på Tyskland, Frankrike och Belgien till exempel, så har de en möjlighet idag att i deras system kunna gå ner, alltså gå ner i arbetstid, lägga ut layoff-dagar och på det viset behålla personal så att man faktiskt när uppgången kommer kan starta snabbt och komma vidare. När det gäller oss i Sverige så vet ni att vi har varit ute och propagerat för mer av det här med utbildning i företaget för att du ska kunna starta upp när det väl kommer. Vi måste alltså starta, om man tänker sig Belgien till exempel, som i princip på en vecka kan gå upp från två dagars vecka till full vecka. Men det som händer i Sverige idag så är det faktiskt bedrivet att vi säger upp en jävla massa folk. Sen när det väl kommer tillbaka så har vi en tröghet i systemet när vi ska komma tillbaka. Så det här behövs samordning, för det förändrar konkurrensfördelen eller konkurrensen förskjuts när man är av olika system som inte fungerar på någorlunda vettigt och liknande sätt. Och som jag sa innan, det gäller inte bara fordonsindustrin utan det gäller många andra. Den krisen vi just sätter i just nu visar också på att på ett eller annat sätt så måste vi lämna det med ja och nej. Vi kan bara komma, det är som så här att vi alla som sitter här i allting vi sysslar med har saker vi tycker är vettigt och riktigt och saker vi är kritiska till. Vi måste försöka väga för- och nackdelar mot varandra, och där faktiskt fördelarna ska väga tyngre än det som är den negativa skålen. Vi måste komma ifrån den diskussionen på ett eller annat sätt så att vi faktiskt gemensamt, även om vi är kritiska, även om vi tycker att mycket mer är positivt, att vi faktiskt kan samlas runt omkring det som är gemensamt för oss alla, att se till att bygga upp både ett samhälle i Sverige som är solidariskt, men även till Europa som också på lång sikt blir solidariskt. Och det gör man inte utan att man faktiskt engagerar sig, verkar i politiken, se till att driva sina olika målsättningar för att nå de målen som vi vill uppnå, som faktiskt är färgad av våra värderingar. Det är även på det viset som ni vet att jag har varit positiv till EU genom åren. Och det har varit vid första tillfället så var det byggt av att jag försökte lyfta blicken framåt. Inte vid tillfället när omröstningen var, utan faktiskt försöka lyfta blicken och titta framåt. Och säga att ja, jag tror och är övertygad om
att vi måste samarbeta för att kunna lösa olika typer av problem som vi kommer att mötas av i framtiden. Titta bara på miljöfrågan. Är det någon som tror att vi kan lösa klimatproblematiken och miljöfrågan genom att var och en agerar själv? Visst kan vi som individer agera, men inte om du ska nå det som vi faktiskt står framför oss. Där behövs en samordning. Där behövs gemensamma beslut om vi ska klara det som ligger framför oss. Och det är inte bara för oss själva, utan det är faktiskt för våra barn, våra barnbarn och vad det ens är, för att de faktiskt ska kunna leva i en dräglig miljö framöver och i sitt kommande liv. Så den här typen av problem löser man inte för egen hand.